fan! P9 vet ni, vet du vad jag skrev? Jag skrev, hej, jag är fetaste anden här fan. Allt i köket rasade bara, fett läskigt. Nej men seriöst. Kan vi inte bara hitta på någonting? Vi kan inte sitta här hela kvällen. Vi måste ju göra något kul. Jag vet inte, jag orkar inte göra någonting. Men jag kan berätta en jätterolig skräckhistoria. Vad är det för historia? Nu ska ni få höra. Seriöst, det är ingen där ute! Det är ingen där ute! Va? Det är ingen där ute! Se vad den är. Det är ingen där ute! Det är ingen där ute! Kolla då! Nej, jag lovar, det är ingen där ute! Ut! Var fan är Chelsea någonstans? Chelsea! Chelsea! Karo, vart fan ska du någonstans? Stugan! Chelsea! Har du sett Chelsea? Har du sett Karo? Karo, vad fan är hon också borta? Oj, är det stugan? Stugan! Oj, jag fryser, jag måste hämta min munkjacka. Jag kan kolla till henne samtidigt. Gör det! Ja! Karo! Karo! Var fan är du någonstans? Karo! Seriöst? Det är inget kul! Karo! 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 Det är kul. Vad fan? Fönstret var ju öppet! Shit! Jävlar! Gretchen! Fan! Karo! Vad fan har du varit och letat efter överallt? Hallå? Karo? Kolla mot henne! Henne! Malin! Malin! Chelsea! Du har ingen puls! Alltså, vad håller du på med? Jag har inte gjort någonting. Men jag såg dig där borta! Och det var så det gick till. Det där känns bekant. Ja, det känns som att det var igår. Ja. Det är ingen där. Det är ingen där. Jag svär, det är ingen där!